Jag heter Anders Adlercreutz, jag är riksdagsledamot och far till fem barn i en tvåspråkig familj. Jag föddes i Kyrkslätt och då i början av 70-talet så var Kyrkslätt en ganska, ganska svenskspråkig kommun. Jag upplevde då att, att Finland var ett svenskspråkigt land för min närkrets var, var egentligen ganska långt svenskspråkig. Nå, mina föräldrar kanske tyckte att det här var ett litet bekymmer så, och, och då på den tiden fanns det ju inte daghem. så vi hade en En flicka hemma hos oss, Raja, hon kom jätte, jätte långt från Harjavalta. Och hon talar, hon talar finska. Och hon lärde den tvåspråkiga då Anders att, att du på finska är kulta. Och, och på den vägen är ja, jag, lärde mig, det var liksom mitt första steg in i, in i förståelsen om att Finland är ett tvåspråkigt land och att man också talar finska här. När man talar om språk så, så kanske man lite för långt fokuserad på, på det här rent praktiska, men att ett språk är ju också ett sätt att, att förstå hur andra människor tänker. Olika språk ser på världen på ett annat sätt och nalkas kanske samma saker från helt olika håll. Så att när man lär sig ett språk så visst, det handlar ju om att, att kunna kommunicera på det, men det är också liksom ett väg in i kulturen. Takieli har någon se on joku niin kulttuurin synnyin lahja ja se auttaa, auttaa, ymmärtämään sitä näkökulmaa, jota aina, aina myöskin niin kielen, eri kielien kautta on eri kielillä erilainen. Ja, ja se on ehkä sellainen, sellainen, osa sitä kielen oppimista, jota ehkä aina osata arvostaa. Että me Suomessa me edellytetään ehkä kommunikoinnilta täydellisyyttä ja, ja, ja ellei me osata jotain kieltä täydellisesti, niin sitten ei käytetä sitä ollenkaan. Ja tästä olisi hyvä päästä irti. Jag upplever en nog själv att jag har en lite olika identitet på olika språk. Jag svenska i vissa situationer och så använder, jag, använder jag finska i andra. Och vissa saker så har jag lättare att formulera på ena språket och på, på det andra. Om jag bara skulle använda det ena så då skulle jag ju begränsa mig. Och det att jag kan använda båda så Mä tunnen yhtä suurta ylpeyttä suomen kielestä niin kuin ruotsin kielestä. Ja minusta on aina kauhean hienoa tai hauska keskustella ulkomaalaisten kanssa suomen kielen erikoisuuksista, koska sehän on hyvin poikkeuksellinen kieli. Ja mä koen sen omakseni. on sen hienouksista yhtä ylpeä kuin, kuin mitä mä oon omasta äidinkielestäni, joka nyt kuitenkin on ruotsi. Ja jos tallustelee, niin kulkee ehkä vähän ilman päämäärää, vähän hauskanoloisesti, aika lailla tyytyväisenä ja iloisena, vaan siitä ilosta, että käveleminen on hauskaa.